ska vi visa er hur ni är en dålig slime till en mycket, mycket bättre slime. Och ursäkta om det låter i bakgrunden. Ja, den är så här hård. Den är usel. Okej, så ser den ut. Den stretchar ganska bra, men den torkar oss lite. Men det ni kommer att behöva är vatten och inget mer. Kanske lite body lotion om ni vill, men nu ska jag bara hälla lite vatten i den här och fixa. Och vi har 2 slimer. Vi ska fixa de här 2. Nu har jag vatten här. Och nu ska ni bara doppa den och leka med den. Ni kanske kommer få lite färg på era händer. Men det kommer gå bort sen. Ja. Hur mycket soft ni vill ha den, det är bara att doppa i. Ja. Inget annat. Okej. Och vi filmar just nu med en iPad för att vi har en kamera. Ja. Och då lägger ni den i vattnet igen. Ja, det är bara att fortsätta om den skulle bli torr. Ja. Okej hörni, nu har vi haft den i vatten lite mycket. Och vi har bara blandat. Nu ska ni höra när det pockar. Hoppas att ni hörde det. Alltså, kolla här. Den är också butter. Ja, det är butter slime. Jättebra. Det här är inte då någon video där vi visar hur ni gör slime. Mer så här, typ hur ni gör en slime bättre. Men tack för att ni kollade, så ses vi i nästa video. Bye! Stay slime!